perfekt vår- och sommarbil. Eleganta animeringar när man låser upp den. Audi S-specifika speglar. Vi sitter i en Audi S5 Sportsback, nya, 354 hästar, 3 liters 6-cylindrig motor, 500 Nm i vrid. Och roliga med den här Audi S5 Sportsback från Tovex bil är att den väger 85 kilo mindre än föregångaren. Så det är en otrolig fördel. Att en ny modern bil väger mindre än den tidigare. Att det går åt rätt håll. Bilarna blir inte tyngre. Och ljudet på en 6-cylindrig motor, det är riktigt fint tycker jag. Det varvar nästan till 7000 varv. 85 kilo lättare. Det känns verkligen. För 354 hästar, 500 Nm i en sån här bil brukar inte kännas så här roligt och så här snabbt. Men den här är tydligt lättare än föregångaren. Man känner det verkligen. Det är en riktigt rolig bil. Och så nu ska vi till andra anläggningen, större Audi Center från Tovex bil. Och ja, desto mer man gasar, desto roligare blir bilen såklart. För dig som söker en prestanda-sedan i segmentet under S6 och R6 och kanske efterfrågar en modell som är ny för i år, då är S5 Sportsback ett utmärkt val. Vill du ha än mer hästar finns ju alltid RS5 Sportsback som i år har gjort premiär som 4-dörrars. Tidigare fanns på RS5 som 2-dörrars. Eller varför inte en S5 Sportsback nu och en RS5 Sportsback till nästa år? På Tovex bil naturligtvis.